Vad vill du? Mycket nu Simon. Det är mycket nu. Det ligger på. Max, känns det bra? Faktiskt inte. Det är bra. Då är man ju på topp när man känner lite anspänning. Jag känner att jag är nog mer stressad och nervös än vad Andreas är. Han ser rätt chill ut. Ja. Oförskämt soft. Holmberg sa det. Lycka till och kör inte för fort. Det är isracing kanske? Men 1+1 kan ju även bli... Ja. Ja. Det går åt många år. 1+1 är 1. Ja. Du har en sandhög och så lägger du en sandhög till på. Hur många sandhögar har du då? Jag kan den. Racebilsmotor. Motor 3000 då. Förra möte imorgon klockan 8 om det är solsken. Så har du 6.58. Och 10 om det är Wayne. Du får lova att du inte använder den där. Mm. Innan jag åkte hit hade jag brännan hit. När jag svetsar hemma. Det man ska få bränna. Vilken spännande film jag fick. Tack för den, Åke. Well, all is well in orders, what you thought you heard him say. And so you drifted out to see what's not in yourself. The light is turning slowly, will it lay out on the plain? No more nights, so watch you roll back in. No relief of no rain. They're still singing songs of rivers tied to accidents within. And telling people lies of lions, treasures and kings. Nothing's more revealing than the dancer in the doubt. Waving to forget what's never gone, always there, never right. In all these riots, a broken sound, like the last voice you heard, and you drowned alone. You know, this is wind and walls and weathered leaves and tearing sails. And minnows in your pockets when the rabbits on trails.
this is not the future, but I sense it's right up there. Oh, just another hour, another pass, another day anywhere. And all these rites of broken sound.